Robin, vad fan gör du? Vi spelar tärning. Vi ska se om hon bjuder mig på en drink eller jag bjuder henne. God morgon och varmt välkomna tillbaka till succébloggen. Väldigt kul att ha er här på plats. Nu ska vi dra igång en efterlängtad succéblogg här. Vi är just nu i Thailand. Jävligt mäktigt. Så det här blir en sån här resesuccéblogg kan man säga. Vi har varit här förut. Det här är tredje gången vi är i Thailand. Första gången så filmade vi en musikvideo. Andra gången var lite semester. Oh shit, bränd! Så känns väldigt, väldigt bra och kul faktiskt att vara här på plats och få vila upp sig lite, filma lite succévlogg. Ta det som det kommer. Det som händer idag är att vi kommer att gå upp här nu. Vi tänkte att vi kör en, jag kör en klassisk väckning på killarna som vi gjorde förut i de här resevloggarna. De ligger ju och slaggar. Det är en torsdag förmiddag det här. Så att jag går in och väcker dem och så hänger vi lite här, kan visa hur stället ser ut. Käka någonting kanske. Och sen ikväll så ska vi möta upp en god vän till succévloggen. Robin Svensson är på plats här nere. Han är här ganska ofta, har jävligt bra koll på området. Så han har sagt att han gärna skulle vilja visa oss Patong. Så det blir spännande att se vad han tar med oss på för sväng. Så det är vad som kommer hända. Stort tack att ni kollar. Nu rullar vi. Succévlogg i Thailand. Boom. All right. Här inne har vi killarnas sovrum och jag har en extra nyckel. Så nu tror jag att de kommer bli ganska överraskade. Vi får se om de slaggar. Kom igen, warriors! Oj, jävlar. Fan, full rulle här inne. Tjena, boys. Ja, det är basket på tv. Spännande. Jävlar, vad man. Det är fördelen faktiskt när man är i Thailand att matcherna är på morgonen. Ja, just det. Det är faktiskt jävligt soft. Få med den här sekvensen då. Det kan vara kul om det händer något. Han sätter tre på en. Stefan Curry! Oj, oj, oj. Boom! Fan vad nice. Ja, han är så bra. Lägg 100 000 till på Stefan. Tror du hur det gjorde? Det är riktigt dåligt. Det här är bra. Det här är bra. Välkomna till Thailand allihopa. Säng! Välkomna in i succévloggen. Ja, men det var lite... Det är en irriterande sak i livet. Folk som skriker sänk innan man hinner sänka. Ja. Vi vet, jag försöker sänka. Mm. Och så kommer någon innan... Nej, på där. Så skriker någon sänk. Sänk! Då tycker jag det blir lite tidigt. Ja. Håll in med dem. Ja. Meditation. Ska vi dra avslutet på den kanske? Ja, men det kan vi göra. Ska vi testa lite pool? Kan vi käka något? Välkommen till Thailand. Ja, grymt. Egen pool. Nej, ljud. Sådär ja, nu rör vi oss. Här har vi lite Kindergarten. Vad konstigt det hade varit. Det här är lekstugan. Lekstuga här. Lite ja, volleyboll lekstuga. Har vi här framme. Såna här pall. Spinningpass, om du vill ha ett spinningpass kan du köra här borta. Ja. Jag har ju allt behöver på såna här ställen. Ja. Så det tycker jag är självklart. Jag försöker sälja. Spinning här. Mycket bra. Här har vi den första poolen då som är precis utanför våra rum. Här har vi den andra. Här har vi faktiskt en riktigt bra poolaktivitet. Det är basketkorgar som ni ser här. Jävligt, så man kan köra en 21 eller något. Jävligt behagligt temp. Fantastiskt. Shopping här nere på stranden. Shopping nere på stranden. Stranden ska vi ner och visa alldeles strax. Fashion och allt. Det är väl lite andra rum och övrig djungel. Det är ju äkta märken också. Ja, det som är så jävligt sjukt. Jävligt kul att tänka sig att man skulle tänka att det var de äkta märkena. Ja, men det är det. Nej, men det vi såg igår. Gucci, där det blir såhär liksom sne Michael Jordan och sånt. Mm. Det är jävligt kul. Ja, det är annan design. Ja. Men det är fortfarande original. Ja. Ja, vi brukar ta några stolar typ så här. Så ligger man och chillar lite. Hoppar ner när det blir för varmt.
Det är lite sån här behaglig molnighet idag. Det är inte strålande sol. Det har det varit de andra dagarna. Så lite chill. Bra för bilderna också. Nice. Skyddar ändå axlarna. Det är, ja. Man vet i Thailand, det är känt för solen som går igenom molnen. Ja, det är stark UV ändå. Jag tror det var UV 19 var det idag, tror jag. Safety first. Nej, men vi knallar ner och spanar in lite, tycker jag. Finns det lite massage? Där har vi lite sån här hotellbuffé. Nej, jag skulle säga att alla våra behov möts. Det är jävla lirare det gäller så. Med kameran i högsta hugg. Jajamän. Vad snabba brinner, visa dem. Jag ska visa mina shades. Så här ska det se ut. Vänta nu, Tor. Jag vet att du ska filma den här vloggen, men jag måste ju filma dig här. Varför? Det här kan man inte missa som tippare. Vilken jävla lirare. Kolla vad han mår. Tor mår på semester. Med shades. Det här är en riktig lirare. Så här ska det se ut på semester, tycker jag. Här har vi det. 10 000 meter lång. Nej. Ja, men jag tar ett litet svep här, ska ni få se. Sug in bilderna nu, tittare. Jävligt dålig siffra jag valde i det där skämtet. Sug in de här bilderna. Det här är... Ja, det är alltså... Jag skulle ju skoja om vad så trodde jag att jag skulle lägga... Jag ångrade att jag inte la något verkligare, tänkte jag. Så var det verkligt. Ja. Det är nästan 10 000. Det här är alltså... Bang Tao Beach. Finns ju flera stränder. Ja, men Tor, jag vill inte rätta det, men jag tror att det faktiskt uttalas Bang Tao. Jo, det stämmer. Ja. Det stämmer. Men jag vill inte ge det rätta uttalet, för att det kan bli ja, man får tänka på det cultural där. Appropriation. Det är sant. Här finns det pancakes. Pannkakor. Ja, kan man käka här? Det har ni testat. Jag har inte gjort det än. Ja, jag har kört den där med Nutella på. Jag körde Nutella banan. Jag tog utan banan sen. Ja. Det var bättre. Så ska man dit igen, då kör man upp. Spännande. Vi har faktiskt käkat lunch på ett och samma ställe här på stranden. Typ alla dagar hittills. Vi kör det idag med, va? Jag tror det. Visar vi upp det? Vi har testat några, men det är det bästa. Ja. Det har vi hållit fast vid. Ja, det ligger här framme. Så vi tar oss dit och käkar något, tycker jag. Det är jävligt gött. Här har vi lite de här träden. Som är... Ja, de är häftiga faktiskt. Det är lite sådana här hyddor där inne. Ja, det är... Jävlar, kolla där. De har VIP. VIP. Ja, där. VIP. Här kan vi passa på att visa. Vi har varit här tidigare kvällar. Då var vi först inne på den här. Det här är en beach club. Coconut Beach Club. Jättelyxigt ord. Lazy Coconut. Lazy Coconut, så heter det. Lazy Coconut. Här kan jag visa lite hur det ser ut. Otroligt. Vägg i vägg. Catch. Just det, och catch är den andra. Här kan ni se. Riktigt schysst. Och här har vi catch då, som är lite stekigare, tror jag. Ja, lite stekigare. Det är lite schysstare istället. De ska ha ett white party här. Får vi se om vi dyker upp på. Det är roligt. Vi bor ju precis där. Bara. Så att vi får se om vi knatar över. Okay. Vad säger ni, boys? Ska vi ta oss lite lunch? Ja, nu går vi och käkar lite. Nu är det dags. Ja, det går runt lite tuppar här då. Här har vi vårt ställe. En grej vi kör med här nere, det är ju kokosnötter. Det är vi som kör med. Det är faktiskt väldigt gott med lite av naturens egna nektar. Ibland. Fan, de är inte lika kall idag. Ja. Fan, då är det inte så gott. Är det en kall? Riktigt nice. Det var iskall igår. Ja, den var inte iskall, men den var god. Jo, ja, jag ska testa den nu. Shit, vilken bloggare. Alltså, shit, vilken bloggare. Jag syns. Jag fick precis skrattanfall av naturens nektar som kom här. Bara för en liten stund sen. Det var väldigt roligt, tycker jag. Ja, bra. Men kanske klar klippningen. Jag vill bara berätta det. Okay. Ibland kommer inte... Det är ju svårt att vara beredd att filma hela tiden. Man får skrattanfall. Ja. Det är kul. Ja. Men det är svårt. Jag återberättar det. Ja. Det var väldigt trevligt här, i och för sig. Ja, bra.
Bra. Bra input. Okej, nu har ni fått in käk, boys. Yes, riktigt gott. Vad kör du? Grön curry. Ja. Kyckling. Ja. Och ris. Smarrigt. Seafood i sån här oyster sauce. Mm. Gött. Riktigt nice. Gött. Mm. Ja. Bra. Mm. Riktigt bra. Låt maten tysta mun. Ja. Fried rice? Yeah, right here. Thank you. Oh, thank you, Bob. Thank you. Kalmblad. Jag kör alltså fried rice med basilika och kyckling här. Och sen även lite vårrullar. Det är egentligen ursprungligen från Kina. Men de var väldigt bra på att göra det här. Så att, tar in det lite på sidan. Jag tror du har läst på innan resan. Reseledare. Äkta sån på, vad heter det, när och fjärran. Fan, är det en sponsresa det här? Eller så har du... Vi går så. Nej, jag berättar inte mina hemligheter. Så kan jag säga. Vi går så om man var för kvällnatt i när och fjärran. Ja, det var. Jävlar. Kör att vi går om han om någon anledning skulle få upp det här i sin algoritm. Ja, tveksamt. Så där då, färdigkäkade. Tillbaka till hotellet. Riktigt nice var det. Sträcka ut lite på en solbädd kanske. Nej, men sen blir det ju Patong ikväll. Det är ju ett ökänt ställe. Ska ju vara rätt grisigt får man väl säga framförallt. Ja. Även det är grisigt kännetecknas det väl som. Så vi får se vad det är Robin har för liten resa. Är det rundtur fixad för oss? Spännande att se. Robin bjuder på vad vi ska göra. Kallas ju för Mr. Patong. Ja, Mr. Patong. Se snart. Hallå där. Lugn eftermiddag här vid poolen. Jag lägger ett tag lite lugnt. Om det är... Skulle det vara någon där ute som uppskattar en bit läsning så kan ni pausa nu här. Jag kommer inte sälja in den, men jag kan säga grattis. Bara. Och så... Kör på det. Snart rullar vi. Sådär, nu har jag svidat om. Duschat. Tagit det lite lugnt ett tag. Nu rullar vi. Rör mig mot lobbyn där jag tror att de andra är. Tjena killar. Ska vi dra till Patong? Mäktigt. Trevligt att de kör julgran. Även om det är sommarårstid här nere så tänker de på oss turister. Som närmar oss julafton. Känns som hemma. Ja. Oj, här har vi honom. Tjena Robin. Vad är planen då? Välkommen in i succévloggen. Nu har du en kamera i facet hela tiden. Ja, det blir bra det. Kul att se dig, Robin. Ja, detsamma. Kul. Tjena. Här har vi den. VIP. Nu är vi i minibussen. Destination. Det är bara Patong nu, det funkar väl? Ja. Robin är guide. Ja. Sådär då, hoppade vi av. Då är vi på plats i Patong. Vi är framme. Jag såg direkt en bra butik med basketskor där borta. Nu går vi dit. Ja, det kan vi spana in. Kan vi spana in? Du börjar shoppingen, Robin. Du älskar shopping. Fan vad... Jag går själv. Wow. Där är alltså... Gucci. Det är gusigt. Snyggt. Fan, du borde köpa. Här snackar vi. Det är fan bra gjorda. Det ser lite ut som att det har blivit Jordan 1 fast i en Air Force 1-form. Men nice. Den här var ju bra. Louis Vuitton. Nice. Här har vi ju basketlinnen också. Ah, yes. Små siffror. Jävlar vad små. Här en liten väska kan ju vara nice att skaffa sig. Mm. Jag behöver ju en bättre väska. Jag måste slarva med väska, jag måste säga det. Ja. Ska du köra en Louis Vuitton? Vi som bara ser det här på bild, men om man känner på dem så känner man att det är lite anmärkningsmaterial. Mm. Men de är ju prisvärda. Ja. Vad kostar de? Väskor, vet jag inte. Ser vi lite. Väskor är ju...
Ja, det där var ganska dålig fake faktiskt. Det var inte ens en enda logga. Här ser... Det ser bra ut. Ralph Lauren. Det där ser bra ut. Det här såg ju... Oh, jävlar, det där såg ju skitbra ut. Men det finns ju bättre när det sytt på allting. Att det är en tavla. East Pucket. Är det mycket försäljning här? Ja. Ja, här har ni matchen. Så här ser det ut. Det är fullt med stränder i Thailand. Och nu har vi besökt 3 olika här nere. Jag tycker fortfarande att vår är bäst. No, thank you. We're going to have a sick deal. We're waiting for you. No good, you don't be money. Where you come from? Sweden. Sweden. Tjenare! Tjenare! Kommer snart, tror jag. Jag hoppas det. Tjenare! Tjenare! Hur mår du? Jag mår bra. Yeah, Nicky Pride. Men han sprang ju under det till mig. Det var ju dumt. Ja, vad fan ska du göra för någon annan att köpa cig åt dig? Ja, det är semester. Ja. Det sker här. Det är Mariana cigaretter. Det är ju tydligen lagligt här nu, så jävla sätt. Här var vi nästan. Eller hur? Snackar vi? Såna där. Här är ju bra kvalitet på... Fan, här kan man ju köpa. Can't. Robin, här har... Ska vi göra comeback? Lite Lacoste. Ja, dags. För lite krokodil. Ja, det är ju så stor. Ja. Mycket de gjorde comeback med den. Nu är det dresserna som gäller. Mårten! DJ Mårten. Åh, jävlar tror jag. Hur ser det ut, Robin? Tycker du bra? Ja, det ser bra ut. Det här går bra. Frasso har gett oss en inköpslista också. Han vill... Han vill ha singalinne, singahatt och sådär. Singa, vad heter det, ölkylare. Det ska vi hitta till Frasse. Nu fick man lite present och grabbarna fick så, även såna här hållare. Och ett nytt singalinne och det här. Men vad fan, man måste ju testa det här. Ska vi ta en klubb? What the fuck? Nästa gång vi är avfan för mig, jag har fan outfit för det. Vi kör. Jag märkte att de inte är lika trevliga här som de är på våran strand. Här är de lite kaxiga, för här är så mycket turist. Det ger dem in mycket pengar. Här gäller det att skjuta om man ska komma någon. Ja. Nu har vi spannat in lite shopping här. Här har vi lite sköna shades. Men jag tror att det är dags att börja tänka på middag. Vi måste få oss lite mat. Så vi börjar leta lite middagställen nu. Får vi se vad det blir. Så där, då har vi slagit oss ner här på East. Det här är en restaurang vi fått rekommenderad. Slänger vi oss lite käk. Sverige. Mamma som har rekommenderat. Johans morsa har rekommenderat. Det var länge sedan de var ju på tåg. Ja. Det är ju jäkligt här igång förut. Den här är ju schnitzel till och med. Här finns det allt. Falkenbergs frukost. Dubbel whisky. Stockholms frukost. En flaska vatten, 2 Alvedon. Fan vad nice. Man är fett bakis. Nice. Ja, Robin, vad är det här då? Vad sa du? Är det andra det var? Han tog en och tog och kom en ny. Ja, han körde ett flygande byte. Aha, ja. Men var, du uttalar det där bra, vad heter det? Som soda! Det är deras thai-rom. Thai-rom? Thai-rom. Är det hett tips? Nej, det funkar för mig. Thai-rom, sodavatten, pilsner. Ska vi skåla med våra bärs nu? Skåla. Skåla, Tom. Skål. Den satt på. Ja, den. Skål, Johan. Jag vill ha sjövatten. Sodavatten, pilsner. Stinga. Men nu kör vi igen. Eller vad fan, kommer köra igen. Rich, rich. Vad gör du? Nu kommer maten. Oh, thank you. Grattis, Tom. Wow, nu kör vi. Thank you.
Baguette. Red. Baguette. Jävla baguette, Robin Svensson. Ser ut som Christer Lindbergs. Det är faktiskt jävligt lik form. Han har den ungefär. Kolla. Nej, jag känner att jag valde rätt. Nu får man testa lite av allt. Jag tror min också är faktiskt bra. Det är liksom i sandlådan när man var liten och hade sån här sockerkakeform. Sådär, färdiga med käket. Nu drar vi till nästa ställe. Kanske tar någon liten geting. Vem vet? Robin visar oss vägen. Ja. Vart ska vi nu? Fan vad spännande. Tack så mycket. Tack så mycket. Nu har ju skymningen nått Patong också. Fin gata. Jättefin. Och där finns det också bra massage. Carpe diem. Carpe diem massage. Ser ut att vara den rumsrena sorten. Oh. Här hittade vi ett bra ställe. Väldigt bra fikställ. Mycket bra skor. De har Dior Jordan ser man där också. Ja. De jag har på mig fast i svart och fint. Ja. Jävligt nice. Och så ser man att de har Travis Scott Cactus Jack. Ja. Det är mycket exklusiva skor. Mycket snyggt. Det är självklart original. Ja, det är äkta. Robin gör business med det i vägen. Problemet. Robin gör bara massa business i det. Mm. Står Robin och gör något här? Vad är det för något, Robin? Det här är guava juice. Det är bra för att få upp den. Bygga muskler. Är det sant? Ja. Bygga lite muskler. Ja. Stark som en oxe. Yes. På väg mot nästa ställe. Spännande. Safety first. Det är prioriteringarna är rätt. Vilka jävla grejer de har nu för tid. Helt sjukt. Kolla här. Kolla var det blinkar. Ja. Det här är mitt ställe. Robin älskar när det blinkar. Vi går dit sen. Ja, lite senare. Robin älskar blinkande skyltar och sånt. Det är det bästa han vet. Nej, men det här är häftigt. Okej, här glider vi in på något lite schysstare ställe. Robin, det här verkar ju skita. Ja, vi kör här. Ner mot beachklubben. Nice. Oh. Jävla planta. Jag tror jag ska på beachen. Nu fick vi alltså in en vattenpipa här. Otroligt. Det här var det mycket när vi gick gymnasiet och sånt där, att man körde vattenpipa. Ja, smarrigt. Jävla låt. Och där har vi alltså stranden. Skål. Det är en drink. Skål. Ge mig den där, jag sitter så långt ifrån. Tack snälla. Spännande. Vad är det för någonting ni har här? Jag har ju lite whisky sour. Ah, schysst. Jag vill ta något lite starkare. Mojito. Okej. Det är gott. Jag kan passa på att berätta här. Det här är ju en av mina standarddrinkar. Tequila Sprite. Den är inte för alla, men jag skulle säga att du behöver vara lite mer, ha lite mer erfarenhet för att ge dig på den här. Nej, men jag måste sätta mig där, det går inte. Jag håller på att trilla baklänges. Nej då, det vill vi inte se. Jo, jag vet att slå ut hela jävla bordet här, men det får bli en annan. Ja, nu är det dansöser. Long Island Ice Tea, välkommen. Wow. Så där, nu fick vi in en till rond här. Vilken också? Det här är en charterklassiker, Mai Tai. Robin fick margarita. Vad fick jag? Det är samma. Vad heter den? Whisky Sours. Jag har Robin där också. Long Island. Patong Beach. Long Island Ice Tea. Bangla Rob och Gera Robin. Det vi kör. Jag tänker lite så här att man behöver, inför det som kommer sen, behöver man stålsätta sig lite här. Ja. Så att man inte blir så chockad av alla intryck och läskigheter. Så det är det som händer här. Vi stålsätter oss. Frisyr. Nej, är det? Så då? Här är vi på Beach Club.
Patton. Det är... Man kan ha det sämre. Man kan ha det sämre. Man kan ha det sämre. Ska till Bangla Road sen och Robert får visa oss runt. Vad har du för favoritställe på Bangla Road? Kangaroo Bar. Kangaroo Bar? Satan. Ordning och reda. Pengar på fredag. Vi drar som en jävla avlöning nu. Kom nu. Va, nej. De väntar ju på drick. Ja, en... för avfärd. Vad sa du? Är det en avfärds... ja, det är... färd. Färdkost. Drar vi som en jävla avlöning. Yes. Den är fruktansvärt. All right. Där... där var vi färdiga. Så nu... nu testar vi gatan och så får vi se vad som händer. Robin är guide och så tar vi därifrån. Känner mig hyfsat stålsatt. Hur många år har du sagt det här? Robin är stolt över uttrycket, det var bra lärning. Filma Robin, bara berätta. Varför jag lärde mig det uttrycket? Nej, men vad vi ska göra nu. Nu går vi upp till Bangla Road och så tar vi det därifrån. Ja, bra plan. Kör vi. Salongen. Sen går du in i ett annat hemligt rum. Sen får du slå en kod och gå in i ett annat rum. Jävlar. Och då kan du köpa klockan. Nu har det börjat droppa lite här. Det är lite regn på G. Vi får nog springa in på något ställe snabbt. Lite lugnare tempo ser ut som. Här ska det vara lite Glade Viking. Ja, det fanns en svensk bar här som heter Glade Viking förut. Det var den låg här. Och de säger att det är mycket svenskar här nu också. Så vi får se. Vi får se. Det är spännande. Ja. I like you. Hoppas de inte tar det för hårt.
Favoritställe, Kangaroo Bar. Spännande, se vad det blir. Robin! Nej, Robin! Hon hade stopp, hon hade stopp. Nej. Det är det jag fick känna. Hon hade stopp, hon hade stopp. Det här låg. Vi får se hur det är.
Robin har hoppat in i en tuk-tuk, vi ska hem. Robin, vill du säga tja då? Är det så? Ja, vill du säga tja då? All right. Vi hörs då. Det gör vi. Vi ses bra imorgon jobbat. Robin. Vi ses imorgon, det är en dag imorgon också Robin. Det är en dag imorgon. Yes. Okej, kom. Han har inte ens gjort en ny deal. Det är förhandling. Ja, där rullar han iväg. Jag tror att vi klipper här. Vi ska bara hoppa in i en Bolt blir det. Och så ses vi på hotellrummet. Kommer Bolt. Så där, nu är vi tillbaka. Äntligen. Ja, Krille kommer att köra en Tops Daily. Ja, det är alltså supermarket. Ja, jag tror vi är all set. Faktiskt. Det var en jävligt kul kväll. Tack för men, att du följde med. Jävligt roligt. Det hörs sen. God jul. God jul på er. God jul. Sådär då är vi tillbaka på rummet. Stort tack Patong för att ni gästade den här kvällen. Fantastiskt. Och Robin, vilken reseledare. Allt var kanske inte i min smak hela tiden, men vem är jag att döma? Det är vad jag har att säga. Så, nej men stort tack till er också som har tittat. Och, jag skulle vilja slå ett slag för Bench. Ni kan fortfarande ha chans att köpa biljetter när det här filmas eller när det här släpps. Så säkra en biljett om det finns kvar och god jul. Och fan, är det något mer? Ja, men fan, tumma upp, prenumerera, kommentera någonting. Skriv vad ni vill att vi ska göra mer. Vi är ju, ja. Vi kan göra fler sådana här. Så tipsa oss. Det blir skitbra. Nu ska jag slagga. Jag är riktigt trött. Men tack för idag. Ha det så himla bra allihop. Tja då.